Jag har ju berättat för dem att jag har liksom körat bakom dig och Pernilla bara, eller hur? Men det har jag faktiskt. Alltså, jag har faktiskt på turné, körat. Inte på en videospelning. Sofia är inte alls en bra sång. Jag tror inte riktigt att hon anser sig själv vara sångerska heller. Och så kommer vi på att Sofias klänning, men gud, det här går inte för den är lite längre än Liss. Hela den här gruppen som jag fick ihop, inte någon av dem var faktiskt musiker. Så de hade privatkurser i hur man skulle låtsas att man var trummis. Eller låtsas att man var gitarrist. Och så fort hon lyfter upp händerna så kommer hela klänningen. Och det var så här feta tandtrosor, kommer jag ihåg. Så jävla underbart. Finns det på YouTube? Finns det på YouTube? Det finns på YouTube. Det var tidigare. Fick skriva en annan autograf. Gud vad fint du har gjort. Men du var jätteduktig. Varför ska du alltid vara bäst? Ja, och snabbt till det. Fort gick det bara också där. Nej, jag fattar inte hur jag håller på med det hela tiden. Det blir aldrig tillräckligt stor känsla. Titta på Bernillas, ärligt talat. Alltså, så fint. Håll upp den. Sluta skratta. Jag kan inte dricka champagne på tom mage. Men alltså, huvudsaken är att jag känner mig fin. Fånga dagen, carpe diem. Jag tycker att vem bryr sig. Det här är typ ett mästerverk.